Hej! Hej, hej! Märker du något? Nej, vad då? Jag bantar, jag har gått ner 3 kilo. Ja, så det är sån nu. Sån, vad är sån? Jag tycker man aldrig gjorde så. Ja, men det är väl bra. För övervikt är ju en folksjukdom. Vet du hur många människor det bor i Sverige? 8.357.622. Ja. Om alla de gjorde som du, så skulle drygt 25 miljoner kilo, 25.022.460 närmare bestämt, gå upp i rök, försvinna. Tänk då om varje svensk väger 70 kilo i genomsnitt. Vet du hur många människor det skulle bli som försvann? 357.428 människor som bara försvann. Och om man då betänker att de i snitt betalar 15.422 kronor i skatt, så blir det drygt 5 miljarder. 5 miljarder som du rycker undan från det allmänna. De kunde gå till försvaret till exempel. Men bara för din fåfänga, för att du vill vara snygg, så utarmar du det svenska försvaret. Öppnar rikets gränser för folkets fiender. Och kanske leder det till en framtid att vi kommer leva under utländskt barbariskt förtryck. Och kanske i slutändan utplånas från jordens yta. Din jävla landsförrädare!